Hej och välkomna till ännu en OS-spaning. Marian Svarby här, som vanligt, och jag och Marcus Ekdahl är också här. Förra gången hade vi Stefan Wagner från ledarredaktionen som gäst. Och idag har vi en ny gäst. Jaha. Ja. Gunnar Bergdahl, ja. Chef för kulturredaktionen. Just det. Välkommen. Tack. Jag hade tänkt prata lite då. Vi kan ju först ta var vi befinner oss någonstans. Nej, jag tänkte bara först höra, vad är din relation till OS, Gunnar, genom åren? Jag vet att du alltid häckar inne på sporten. Det kanske, som ja. Vi sa innan, Lasse Svensson ska inte veta att 25% av dina arbetstid går åt och tittar på TV hos oss. Nej, men det är klart jag har en väldigt stark relation till OS. Men jag menar, jag är ju så pass gammal nu så att nu börjar vi prata med när det verkligen blev en TV-företeelse. Jag skulle säga att det är Rom-OS 1960, va? Då var jag 9 år gammal, liksom Vilma Rudolf. Jag kommer ihåg det här, va? Det var ju, man tyckte att det var fantastiskt liksom, att följa, och just friidrotten. Jag kan ju ärligen säga att det här liksom, dubbeltrapp och superslalom i kanot. Bakom. Första veckan är inte mycket för dig. Nej, men nu har det ju rullat igång på riktigt. Så att nu, och jag tycker ju att just friidrotten har ju väldigt mycket sådana dramatiska inslag. Alltså, det är ju... Precis, det var det vi skulle prata lite om, dramaturgin i ett OS. Där finns någon dramaturgi överhuvudtaget? Eller? Ja, alltså nu är det klart att det är OS för mig och för nästan alla andra är ju en upplevelse genom TV. Och det är klart att man kan se det, men tittar man på idrotten i sig så innehåller den ju verkligen en del grundläggande dramaturgiska inslag. Det symboliserar ju väldigt mycket om människans strävan och att försöka upphäva tid och rum och överträffa sig själv och sådana saker. Så att det på många sätt är det ju som en saga på det sättet. Vi sitter ju verkligen gapar inför de här fantastiska prestationerna. Nu är det en sån här Bolt som bara liksom latchar sig in på 100 meter. Är det något särskilt du kan tänka dig i alltså detta OS som du har lagt märke till? Ja, det var väl ett magiskt ögonblick om något. Men sen vad jag menar är sen att hur detta nu presenteras så kan man ju verkligen se hur man har använt dramaturgin, alltså det man har för att konsten att berätta en story på ett bra sätt, alltså om det sen är på en teaterscen eller en bok eller vad det nu är, va? Att man använder det mer och mer tydligt skulle jag vilja säga i hur man visar det genom televisionen, va? Och det är ju inget konstigt med det. De har ju allt fler kameror och allt fler möjligheter och allt sånt där, va? Men man har också mer, tror jag, idéer om hur man kan göra detta för att verkligen skapa detta magiska ögonblick liksom. Och jag menar, tänker jag tillbaka så här nu genom så kommer jag ihåg, alltså det har gjorts en del, alltså Kon Ishikawa, han var en av de här stora japanska regissörerna, han fick uppdrag att filma Tokyo OS. Och jag tror att väldigt många av tv-producenter runt om i världen som har haft som uppdrag att försöka skildra eller på maximalt sätt återge den här inneboende dramatiken i idrotten har tittat på den där filmen. Och den är ju bland annat, det var en långfilm så här, kom på bio och så var jag gick och tittade, 13 år gammal, kollade. Men den är ju kanske mest känd för hur den skildrade 100-metersfinalen i 1964 OS då, va? Och det var ju genialt upplägg. Han lägger liksom 10 minuter, kanske 15 minuter med att gå runt med handkamera, alltså en sån här kamera liksom, och kolla in i ansiktet på dem som håller på att förbereda sig för den här 100-metersfinalen. Och då är den som så småningom kommer att vinna var en stor, kraftfull, väldigt så här, muskulös amerikan som heter Bob Hayes, va, som sprang på 10 blankt, och det var ju sensationellt då. Va. Men alltså, 10-15 minuter kanske, så minns jag i alla fall, oändligt lång tid bara förberedelser, hur de bankade i, det var ju lite bankade i sina grejer där, laddning, och sen startskott, och sen målgång, och sen klippte han till någonting annat på OS. Fantastiskt! Alltså han har verkligen gjort en sån här liksom, dramaturgisk kurva, och nu tycker jag till exempel när man tittar på det, hur man skildrar det här, eller hur man fick se den här 100-metersfinalen i TV, så var det verkligen, jag tänkte verkligen på det. Titta, här är några som har kollat in i Ishikawa, för det var väldigt mycket när man laddar upp det liksom. Jag tänkte på det, Gunnar, där finns ju andra händelser förutom, utanför tävlingsbanor, utanför de kritade linjerna, utanför planerna. Men ta en sån här som Ara Abrahamian, tänker jag på brottningen. Skulle man kunna göra någonting utav den, alltså lite grann, ja,
eller fick vi alla sådana här intryck och känslor serverade efter det här, de här dagarna? Eller skulle man kunna gjort någonting mer, som du säger? Det var ju så fantastiskt, därför att det bröt den här. Alltså, det är ju så strikt organiserat, det är så kommersialiserat, det är alltid planerat in till minsta sekunder. Jag vet inte om ni lade märke till den här lilla kinesiska som gick med den här skylten, försökte följa honom där. Det var ju fantastiskt att se. Alltså, det där var ju något annat. Det var ju liksom en stor drama i bokstavligt talat, men också på det sättet att man ställde sig oförberedd inför den här dramatiken, så som man kan verkligen ska göra inför god konst i en mening då, att man blir överraskad om någonting händer liksom. Och hela den här symbolhandlingen och lägga den där på mattan sen som en slags slutpunkt på det hela. Jag tycker det var ju en berättelse som inte var, så att säga, det var ju verkligen som en historia som någon har konstruerat fram. Så jag tänkte ut att nu ska vi bryta det här liksom flödet av väl strikta och välregisserade tv-bilder från OS. Det var ju fantastiskt. Men jag menar, sådana ögonblick innehåller ju idrotten hela tiden. Det är ju ett av skälen till att man blir så fascinerad och nyfiken på hur ska det gå, så att säga. Men vem kunde räkna med att Sanna Kallur skulle rasa ihop? Men sen så blir det så här lite grann ibland, tycker jag. Om man ska se till idrotten, kanske OS eller idrotten i allmänhet. Många gånger har det blivit rätt så, när man har filmatiserat, har det blivit rätt lökigt resultat, lite löj. Men alltså, skulle man kunna göra vad skulle du helst vilja göra? En pjäs eller en film om ett OS? Ja. Skulle det kunna gå att göra? Ja, självklart. Alltså, det är ju trots allt, vi pratar ju trots allt om en slags tv-förenkling av det. Ja, det är det. Ja, och man kunna göra med? Ja, alltså, den stora grejen är ju att man saknar, och som man skulle, ja, som man då en filmare, så att säga, en filmregissör säkert skulle gå på, det är ju närbilderna. Alltså, själva det mänskliga ansiktet är ju en fantastisk spegling av dramatik när människan utsätts för vad det nu än är. Va? Och det är ju sällan de har möjligheter på det sättet, eftersom de då ändå har någon slags vidvinkel på det hela, tyvärr. Och det har ju också lite grann att göra med hur det presenteras. Alltså, när man ska ner i en tv, nu är det klart att nu kan jag säga många storbildsskärmar och allt vad det är, men det är fortfarande väldigt lite om man jämför med 100 kvadratmeter bioduk, liksom, som är som en fotbollsplan. Liksom. Så att där har man ju en helt annan möjlighet att arbeta med detaljer och närbilder. Alltså, så att det vore ju jättekul med att sätta, om man nu i Sverige skulle arrangera något stort idrottssammanhang, det vore en perfekt grej för Filminstitutet att sätta någon riktigt begåvad ung filmare på och köra, nu jävla gör en idrottsfilm. Då skulle man gjort en pjäs av det här. Då får man kanske ta någon enskild händelse och kanske berätta. För det är det jag saknar. Alltså, SVT går ut och säger att vi har x antal miljarder timmar som vi ska sända nu. Men jag känner fortfarande att berättelserna bakom har inte jag blivit serverad riktigt. Utan det är bara det som händer just på banan, tävlingssammanhang. Jag skulle vilja veta lite grann mer. Alltså, att de gick bakom kulisserna. Och så. Men det tycker jag att de har inte riktigt lyckats. Men nu hamnar vi ju kanske lite grann i en hela den här politiska komplikationerna som ändå med detta otroligt superregisserade OS som vi faktiskt befinner oss mitt i. Det är ett superregisserat OS. Och där tror jag just att om man nu tänker sig titta lite grann, vi har Gunnar Bolin i radion som gör den typen av grejer, tycker jag. Vi har, som skriver här i HD, Göran Lejonhuvud. Alltså var dag bortom spelen, liksom, små noteringar och det som inte är det man någonsin får syn på i tv-rutan. Liksom, därför att den är så otroligt idrottsdominerat. Och sådär. Men jag menar, att själva idén att verkligen sätta Kobra-redaktionen på att göra sidoreportage under OS, ja visst, alltså egentligen är den ju... Om jag får bryta in där, det mänskliga ansiktets dramatik, närbilder och så. Det kan ni se på i våra inslag, hur svårt kan det vara? Denna gång testar jag triathlon på hd.se/OS. Ja, sättet. Och glasögon. Så där, då ger vi oss iväg. Thank you.
till krålet, va? Ja. Kämpa på nu. Tillbaka till OS-spaningen. Vi har ju inte nämnt var vi är. Vi är alltså passande nog i Dunkers kulturhus. Och en av installationerna här idag är fågelboet som står i salen. Med plastikfantastisk. Plastikfantastisk. Ja, det har ju gått ganska knackigt för svenskarna under OS. Du sa innan, det kanske blir en medalj idag. Ja, kanske Stefan Holm förhoppningsvis första guldet. Men det är våra kära grannar i Danmark och Norge har gjort det väldigt bra ifrån sig. Sådana. Jag tänkte på det, Gunnar, vad tror du det betyder för vår nationella självkänsla om jag säger så? Nej, jag tror egentligen inte att det är... det är väl snarare när det griper in. Jag tror ju till exempel att Zinedine Zidane var ett av skälen till att hålla tillbaka nationella fronten i Frankrike och VM-triumfen 98. Jag tror ju att, så att säga, Mustafa Mohamed hade vunnit 3000 meter hinder så hade det kunnat fått en slags samhällelig och politisk dimension av att, precis som Zlatan faktiskt, har en väldigt positiv... Alltså, de har jätteproblem, främlingsfienderna. Som ska försöka att komma åt det här. Ja, att när Zlatan liksom gör sin fantomklack mot Italien i EM. Va? Jag menar, detta är Sverige, det vi lever i idag. Han är en självklar del av detta Sverige. Och vi känner det alla, denna enorma känsla att fan... Våran kille gjorde det liksom. Och då ska de hålla på och argumentera fan bort med alla invandrare och sådär. De får problem. Men om man nu tänker sig så här, hur går det liksom Carolina Klüft om hon torskar i finalen i längdhopp? Jag tror inte det har någon större betydelse. Jag håller ju verkligen tummarna för henne, men jag menar, det är inte, jag tror inte att det är riktigt. Vi lever i en väldigt trygg del av världen där den här... Men det här på stan, där, när vi tar VM-brons i fotboll. Då blir det ändå, folk kör runt, tutar på stan, folk samlas när Olle Henke kommer och badar där borta i handbassängen. Alltså, tror du inte vi kommer bada i handbassängen om Stefan Holm tar guld i eftermiddag? Nej, inte jag i alla fall. Nej, det är det jag säger. Vi kommer inte vara på fontänerna i detta landet. Nej, vi ser det, Maria, när du kommer ner och gör en sån Dick Fosbury-flopp ut i handbassängen. Ut i handbassängen, ja. Jag tittar gärna på och applåderar och sätter fina betyg. Vad är det som gör liksom att vi inte blir så upphetsade mer än kanske vi i media över en guldmedalj i OS? Ja, nej, men jag tror ändå att om man tittar, för det har nog lite grann att göra med hur det ser ut ändå med idrottsintresset och idrottstraditionerna. Där jag, i alla fall för min del, tror jag ändå fotbollen har en spelare i en egen division så att säga, som just varande en idrott som vi alla faktiskt har någon slags relation till på något sätt. Jag tror att det är fler människor som liksom rycker på axlarna åt någon som hoppar baklänges över en ribba även om den ligger på 2,36. Fast vi hade kanske börjat intressera oss om Zlatan hade börjat hoppa höjd. Det är faktiskt, om man tittar på hans, han har ju en fantastisk spänst faktiskt. Så att, om vi tar och avslutar där, vi kommer säkert att fortsätta prata kultur och OS och dramaturgi, Zlatan. Tills nästa gång, OS-spaningen är tillbaka, jag och Marianne fortsätter. Vem som kommer att bli gäst, det vet vi inte. Men vi får tacka Gunnar för att du tog dig tid att komma hit. Tack själv. Tack. Thank you.